Och nu för alla er som är intresserade av främmande länder och platser, nu ska det bli en rapport från Kaninlandet. Och jag lämnar över till min ärade kollega i nyhetsstudion. Jag menar, god dag. Hur står det till? Hörs jag bra? Det är första gången jag gör det här. Våra nyheter är idag följande. Idag har vi följande rubriker nyheter. Och det skulle inte ha varit med. Ja, då tar vi stryka det. Så, nu är det borta. Så där ja. Våra nyheter är idag följande. Det har inkommit en rapport från våra reportrar som med filmkamera och ljudbandspelare har spelat in livet i det. Ja, det har alltså inkommit en rapport från våra reportrar som i filmkamera och ljudbandspelare har spelat in livet i det land långt borta där livet levs på ett särskilt sätt. Jaha, ett sätt som vi kanske kan lära oss något av, hoppas våra reportrar. Vi ska nu se resultatet av deras arbete. Ja, i det land, alltså där längst borta, nej det har jag sagt, alltså särskilt sett, ja, jag ser inte vad det står, om jag kunde vända hela det här på lite. Oj. Förlåt mig ett ögonblick. En till. Alltså, våra reportrar hoppas. Vi ska få se en film. Hallå! Jag förstår inte vad som händer här. Jag skulle bara tala om vad som ska komma. Vi ska få se en film. Och nu... Nu kommer den. Titta nu. K-A-N-I-M-L-A-N-D-E-T. Kaninlandet.
Det var en gång en kanin. Två, tre kaniner. Fyra, fem, sex. Nej, sju, åtta. 9, 10, 11, 12, 13, 14. 15, 16, 17, 18. Åh, det går inte att räkna hur många kaniner det fanns i det här landet. För det fanns kaniner överallt. Det var kaninernas land. Om somrarna fann kaninerna skugga i de svalkande träden. På höstarna föll de ner med löven. Och på vintrarna sökte de skydd ner i jorden där det var varmt och skönt. När det blev vår skuttade de upp på ängarna, dansade, lekte och höll tävlingar. Hoppade hopprep. Och skuttade högt uppifrån en höjd, rakt ner en sandhög. Gungade gungbrädor gjorde de också. En dag hittade de en krona i gräset och då kom de på idén att de skulle välja en kung. De valde den kanin som kunde hoppa allra högst. Och satte kronan på hans huvud. Men kronan var så tung att kungen fick huvudvärk. Och huvudvärken gjorde att han alltid var på dåligt humör. Han tvingade alla kaniner att börja arbeta. En del fick stå på vakt. Andra måste ta ut honom på åkturer. Och på nätterna när kungen inte kunde sova för huvudvärken räknade han kaniner, fyra, riktiga kaniner, fem, och ingen fick sex, lov att gå och lägga sig. Sju, åtta, nio, tio, elva, tolv, tretton, fjorton, femton, sexton, sjutton, arton, nitton, tjugo, tjugoen, tjugotvå, tjugotre, tjugofyra, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36.
Kronan gjorde också att kungen hörde illa och inte anade att en fara närmade sig. Han märkte inte alls en stor fågel förrän den slog ner och svepte iväg med honom. Som tur var höll fågeln bara fast i kronan. Och kungen gled ur den. Dunsade ner i det räddningsnät kaninerna höll ut åt honom. Och landade i en vattenpöl och det kylde av hans dåliga humör. När han hade torkat kunde ingen säga vilken kanin som var kungen. Hur skulle de kunna det när han inte längre hade någon krona? Och kungen, han sa inget, för han var trött på att ta huvudvärk. Så alla kaninerna blev lika glada och lyckliga igen som de hade varit förut. Katten säger mjau. Hunden säger vov vov. Men vad säger kaninen? Kaninen säger morot. Jag är en vanlig kanin, vanlig fast ovanligt fin. Öronen mina är långa och fina och viftar som öronen ska. Vift, vift. Jag är en vanlig kanin, vanlig fast ovanligt fin. Tänderna mina är långa och fina och gnager som tänderna ska gnag. Oj. Jag är en vanlig kanin, vanlig fast ovanlig fin. Rumpstumpen min är liten och fin och gubbar som rumpstumpen ska. Jag är en vanlig kanin, vanlig fast ovanlig fin. Bakbenen mina är långa och fina och skuttar som bakbenen ska. Skutt, skutt. Det kan visst hända en hel del saker i en nyhetsstudio, tror jag. Den här historien om de tecknade kaninerna finns också som bok. Och den heter Kaninlandet och ser ut så här. Och den kan man köpa i bokhandel eller rekvirera från Utbildningsradions förlag. Imorgon då kommer ett nytt omprogram, det första i en serie som heter Om lek. Och imorgon ska det då handla om fingerteater, barkbåtar, om hur man gör sin pappa till en bil, när blixten slog ner i björken och mycket, mycket annat.